Ja, då är vi på väg till Arvika. Arvika, sa det dig. Arvika nästa. Ja, det. Jag sitter med datamaskinen. Ja, jag har datamaskinen högst hög här nu. Nu ska vi alltså ta en liten... Jo, vi ska ta mig från Elvängen. En liten glädjemat, va? Ja. Sibylla, vet du, nu kör vi. Har du på med ett litet inspelningsjobb här vid sidan av alla live-giggen och har suttit här och antecknat ner alla låtar som jag ska spela in på söndag, va? Eller fredag idag? Ja, det är det. Så ser det ut. Aha, men vi får inte se. Lalalala. Arvika, vi har anlänt. Vad säger du, Mackan? Yeah. Nej, det är... Nu är vi Arvika. Vad säger du, Kona? Hallå, hallå! Arvika ikväll! Då är vi framme. Mackan, vad har du att säga? Nu är vi framme i Arvika. Fan, det är sol. Sol i Arvika. Grymt. Och Olsons. Festivalområdet. Och rigga våra sam. Idag spelar även Lars Winnerbäck faktiskt. Vilket jag tycker är kul. Gammal favorit. Ja, 20 år tillbaka. Mäktigt. Yes. Här är den kräktiska, vad sa du? Ja, kräktpristiska. Vad är det med dig då? Hittar kronan någon här. Hallå. Ja, det är lite basilikaskoj. Och så kommer det basilika. Skicka bort. Basilika. Jo, man tackar, ja. Man tackar. Och armen vår. Den åker ut på det här sättet. Så får du med. Och sen. Skål, skål. Ska man skåla det, va? Ja, det gör man. Ja. Du kan ta skum. Armen. Så ja, riktigt. Blicken i skyn. Säger vi. Händel! Mm. Scandic Arvika. Mörkt. Murrigt, men mysigt. Jag tror att det är längst ner. Snyggt. All right. Jägarns. Här var han ju. Vad vore Arvika utan den klassiska statyn? Precis. Det här, Rickard, här då. Här, det vi spelar här nere. Passerar vi allt det här och upplever den fina statyn som har så mycket att berätta. Ja. Den är ju lämplig. Lämplig att se. Skulle man kunna säga. Ja. Ja. Väl lämpad. Ja, det är den. Vet du? Ja. Ska vi ta en liten... Nej, då tar tillbaka det. Ja. Torget. Ja. Fint är det här. Ja, det tycker jag faktiskt. Och vilken kväll. Det blev faktiskt lite sommar i år. 2024. Men det var trögt i början, kan man säga. Ja, det var det verkligen. Det har tagit sig bra. Ja. Nu är vi på väg till området efter att ha kollat in på hotellet. Och
klockan om en halvtimme då, så blir det käk då. Just det. Specialmat va? Väldigt trevlig mat för oss, för kocken gillar oss här. Jag tänker att vi switchar till gubbes mat. Mm. Då är det så att Skärt, Gert, han heter Skärt, men det känns skönt att kalla för Skärt. Han har speciallagat rådjurssadel till oss här idag. Innan är gladare än vi. För att han vet att vi är såna gourmander. Så att nu testar vi den. Skål med lite vino, rosso. Ska jag ta en bild eller? Är det Husqvarna? I halva mitt liv, i två decennier har jag rest och flöjt. I skymning har jag öppnat, i gryning har jag stängt. Till vänster ligger Vättern, till höger sitter du. Du har ett långskott en oktoberkväll, nu är vi man och fru. Det fanns en stjärna i öster, som Viktor Rydbergs vackra ord. Men jag har också varit en annan, kall som källan är nog. Kom ihåg mig då, här finns du kvar. Stig på toppen och tittar ner, och allt är ljust, vart än du ser. När du har vunnit, kom ihåg mig då. Det är kronan som blir låt. Jag ska ha den för min begravning. Jordens dragningskraft är klen. När du är i luften, kom ihåg mig då. När åren öppnar sina dörrar och du tar den långa vägen hem. När du sitter på uteserveringen där vi satt igen. Kom ihåg mig då, när det blir varma sommardag. Kom ihåg mig då, kom ihåg mig då, när vinterisen ligger klar. Kom ihåg mig då, kom ihåg mig då.
grisögon. Har jag grisögon idag? Grisögon idag. Det var ju kalas igår. Nu är vi faktiskt på väg ifrån Arvika till Lysekil. Yeah. Havsbadsparken i Lysekil. Ja, vet. Måndagsklubben fast på en lördag. Då blir det faktiskt Rock Circus Grande Finale sommarturné. Det är höjdare jag var med om. Det blir bra. Ja. Vilket väder vi får ändå. Det är faktiskt riktigt ljuvligt. Enda sorgegrejen är att vi missar ju Status Quo ikväll i Arvika då. Ja, vi lämnar Arvika nu. Men vi såg Spindelväg igår och det var kul. Så ja, men Status hade varit snäppet högre. Ja, det var kul. Men. Man kan inte vara. Värmland är fint. Ja. Det är ganska fint alltså. Men, snart är vi... Ja, snart 3 timmar. Ja, precis. Exakt. Yes. Det kan inte göra. Nej, det kan inte göra. Det är inget bra. Nej, men... Jag bajar mig hela förresten. Det är ju nästan att gå igenom en och en. Härligt. Det var kul förra året. Det tog lite tid innan folk kom, men det blev 1500 pers. 1500? De var extremt nöjda att måndagsklubben på lördag avslutade med 1500 pers. Ja, nice. Ja. Och här är en massa filtrax och... Ja. Här har vi scenen. Ja, mycket effekt. Mm. Det är kanon. Och du ska se vilka var här igår, sa du? Norsas? Igår. Nej? Jo, ja. Norsas och HG körde här igår. HG också? Ja. Nice. Ja. Det som finns att göra. Rodda är det roligaste vi vet. Det är det vi gör oftast varje dag. Rodda upp eller rodda ner? Ja, det är ju för lika roligt på två. Jag älskar dig. Kronan älskar dig. Håller med. Hur var det nu med mickarna? Och vad var det för trick du fick lärt? Ja, ett finger emellan. Exakt. Det, och då säger de andra, lägg inte fingrarna emellan. Men, i det här fallet. Han säger tvärtom. Jag är lite anti alla andra. Här, Lysekil. Snyggt. Lite tråkigt väder kan jag tycka. Hej. Fiska vägen, hur bra det kan låta känslan. Glad Peter Krona idag. Att han är glad. Är han glad för att det är ett bra PA? Jag vill bara säga att jag är väldigt bra. Inte bra. Det är inte det jag skulle säga. Jag skulle säga glad. Väldigt bra, Grona. En så här räcker inte, eller? Grillevent står där borta och jag börjar också. Eller vad säger du? Vad sa du? Grillevent står där borta och jag börjar och grejer. Vi ska äta massa god mat. Det är så gött, va? Så gött, va? Jag ska göra så. Nej. Kan man ju inte hålla. Ja, vi ska inte ha Bohemian. Är det? Har vi magen? Jo, men det är alltså 2. Ja, men jag vill ha den som inte har Bohemian. Nu är det, 13 minuter innan spelningen. Ja. Nu kör vi alldeles strax. Sitta och sminka lite grann bara. Vit skägg jag blivit på senare dagar. Sådär halvt med folk just nu, men det kanske kommer. Vad tror du, Chris? Va? Puss. Kommer det folk idag? Det tror vi. Vi hoppas. Vi får se. Nu ska du få sminka. Ja. Så. Det är så bra. Okej! Okay. We'll be right back.